Du är hjärtligt välkommen till webbsändningarna den här veckan härifrån Alvik och Gemensam framtid. Jag som talar nu heter Lasse Svensson och är processledare för Gemensam framtid och del av kyrkoledningen. Och ska försöka guida dig genom de här minuterna som vi har tillsammans på det här sättet. Du kan kontakta oss genom att mejla till live@gemensamframtid.se. Du kan också chatta genom att trycka här i det här fönstret som du ser mig i, så kan vi få med din fråga och försöka svara på den direkt. Ser du det här i efterhand så kan du naturligtvis mejla då också, så försöker vi ta upp frågan i kommande program. Vi webbsänder varje vecka klockan 2 på tisdagen, precis som nu alltså. Och det är sådär en 10 minuter, kanske en kvart ibland om det är riktigt spännande. Brukar ibland försöka börja med några nyheter, och det gör vi också den här gången. Och det rör kyrkoledarfrågan, där det har tillkommit 2 kandidater faktiskt de senaste dagarna. Det är dels Helene Friberg, distriktsförståndare i Mälardalens distrikt i Missionskyrkan, som har tillkommit. Hennes namn finns på vår hemsida. Vi tar inte det andra namnet som också tillkommit hunnit ännu. Det är Bertil Svensson som är internationell missionssekreterare inom Missionskyrkan, som nu också alltså finns på listan. Så vi välkomnar dem ombord i den processen. Vi kommer få höra mer om det så småningom. Nu till en av dagens 2 gäster. Hej Samuel, välkommen. Hej, tack så bra. Hur känns det? Jag tycker det känns bra. Ja. Du är Samuel Lundberg, nyklippt. Ja, väldigt nyklippt. Ja. Du, det är inte därför du är här. Nej, det tror jag inte. Nej, utan du har en position och tjänst i Ekumenia. Mm. Jag jobbar som idrottskoordinator på Ekumenia sedan 2 år tillbaka ungefär. Mm. Och trivs alldeles utmärkt med det. Ja. Mm. Vad gör man som idrottskoordinator? Ja, i stort kan man säga att vi i Ekumenia, vi har ju ett x antal mål då naturligtvis. Men i stort så har vi har ett övergripande mål, och det är att nå ut till barn och ungdomar med det budskap vi tror på. Mm. Och det tror vi att man kan göra på många olika sätt. Mm. Och där kan idrott vara ett sätt. Vi tror att det är viktigt att man möter människor där man är liksom. Mm. Och då finns det ett arbete som har funnits en tid, som först fanns, som först var gemensamt med Missionskyrkan, men som nu ligger helt i hos Ekumenia, och som du jobbar med då som ansvarig för. Ja, alltså tidigare fanns ett arbete som hette Kyrka Idrott, ja, som låg bara på Missionskyrkan. Ja, så. Nu finns det ett arbete som heter Puls Tro och Idrott, som ligger på Ekumenia och Missionskyrkan. Så ligger det till. Ja. Och det här kördes igång för ungefär 1 januari i år kan man säga. Så det är rätt så färskt då. Ja. Och det handlar om en sak egentligen, och det är att möta idrottsengagemang i församling och förening på olika sätt. De som känner till detta då sen tidigare då, sen Puls då, är det ungefär samma sak? Sen Kyrka Idrott så är det, så är det, ja, det skiljer sig en aning, det gör det. Och det var också anledningen till att vi ville byta namn och sådär. Vad är det som skiljer dem? Ja, alltså vi försöker, alltså Kyrka Idrott var med och byggde upp någonting kan man säga, och så försöker vi vidareutveckla det på en eller annan sätt. Men det som är viktigt att komma ihåg är att vi finns ju till här för det lokala alternativet, alltså vi finns ju till för den lokala församlingen. Mm. Och då måste vi göra allt vi kan för att försöka möta det. Och lokalt ser det ju väldigt olika ut. Alltså måste vi ju på något sätt försöka vara flexibla i vår organisation och hur vi tänker och jobbar. Och det är så vi försöker möta församlingarna på olika sätt helt enkelt. Rent konkret då, om man är en församling då som behöver man ha ett eget fotbollslag liksom, för att man ska kunna få användning för det som du kan komma och hjälpa till med. Mm. Alltså det jag framförallt gör nu, det är att åka runt och berätta om Puls ungefär, det jag gör nu här med andra ord. Och det jag framförallt brukar göra då är att ge exempel på hur olika församlingar har valt att jobba med idrott. Mm. Och då brukar jag framförallt rekommendera att man har att man tänker igenom hur förhåller vi oss till det faktum att det finns väldigt många som är idrottsintresserade. Och om det är då utmynnar i ett fotbollslag så gör det. Men det kan ju lika gärna vara 7 stycken 65-åringar som råkar vara idrottsintresserade. Och hur möter man då dem? Ja, det kan ju se ut på ett helt annat sätt. Just det. Så man ringer till dig och så säger man, kan inte du komma och berätta lite om detta? Det är en mycket god idé. Ett exempel, ja. Ja. Precis. Det är ett bra första steg, ja, tycker jag. Finns det några generella sådär idéer som man kan använda oavsett då, om det är ett knattelag eller alltså unga människors idrottsintresse som man vill fånga upp och använda sig av, eller om det är äldre, eller så finns det
finns det ett gemensamt synsätt? För ja, det gör det, men jag skulle nog säga att det kanske är lite fel ändå att ta det i. Det första man nog bör göra, där många församlingar och föreningar i nuläget är nog snarare att har vi några som är idrottsintresserade i vår förening eller församling då? Och de allra flesta svarar ja på det. Ja. Har vi ett genomtänkt tänk kring det faktumet så att säga? Mm. Nej, det har vi inte. Och där är många då. Och om man då hamnar i nej, det har vi inte, då bör man liksom tänka igenom det. Hur förhåller vi oss till detta liksom, med idrott och så? Just det. Hur kontaktar man dig? Då ringer man mig här på Ekumenia eller så skickar man ett mejl till mig. samuel.vumeral@ekumenia.se. Det är ju väldigt enkelt. Ja, det är jättebra. Du är Ekumenia som sådant. Är det, känns det bra nu att ha flyttat hit och liksom är på gång? Det tycker jag absolut. Ja. Det tycker jag absolut. Det är bra. Ja. Det känns gott att det bara är en kyrka relaterat nu kan jag tänka. Ja, vi, absolut. Det känns jättebra på alla sätt och vis. Ja, lika fräscht och bra. Det är bra. Mm. Har du någon fråga, Brynte? Ja. Vad har ni sett för frukt av ert arbete och vad har ni för fått för respons från ungdomar och äldre? Ja, jag skulle svara så här på det. Alltså jag prioriterar ju en sak i min tjänst om man säger så. Och det är att resa och träffa folk helt enkelt. Mm. Och då är det så uppenbart att det finns väldigt många människor som brinner för de här frågorna. Men det är nästan lika uppenbart att man inte har de verktygen för att, så att säga, bemöta det intresset. Och när du kommer med de verktygen, då händer någonting. Ja, det är min genuina upplevelse. Och ja, i stort i Ekumenia så vi tror ju på det här området. Liksom. Mm. Jag vet inte om det var svar på den, kanske. Återkommer annars. Ja, precis. Ja. Ja, men du, och det är som sagt, det är inte svårt att få tag på dig. Nej. Utan så det är bara mejla eller ringa. Yes. Ekumenias hemsida finns du på. Yes. Så det är inte, man får återkomma en fråga till dig. Och, och du kommer en. Ytterligare en fråga. Okay. Ja. Ska vi göra det själva eller bygga broar och samarbeta med idrottsföreningarna lokalt? Ja, det är en bra fråga. Ja, det tycker jag är en bra fråga. Och min tanke där är att vi absolut ska bygga broar som det uttrycks här. Mm. Alltså, men att vi, för den skull innebär inte att vi bara släpper folk så att säga till idrottsföreningen utan att vi faktiskt samverkar med idrottsföreningen. Och ska man vara konkret då så kan det i vissa fall faktiskt se ut så här att man i kyrkan resonerar som att ja, idrottsföreningen talar om våra ungdomar och så stannar de där. Och det är ju ett mycket olyckligt tänk och resonemang. Mm. Det bör snarare vara, ja men då får vi ju prata med dem naturligtvis. Just det. Ja, vad bra. Det förstår jag att det finns ganska många exempel på så. Det är roligt att det trigger igång frågor också live så att säga. Mm. Så fortsätt ställa frågor. Vi har en avslutande hälsning. Okay. Från en hälsning. Sitter och förbereder konfa nu. 60 konfirmander varav 50 idrottskonfirmander. PA i Lidköpings SMS, ja, missionskyrka. Just det. Kul. Kul. Ja, det är bra. Mm, det är bra. Tack för den hälsningen. Ja, det är bra. Tack så mycket för att du kom också. Tack så mycket. Nu ska vi byta fokus här och prata med Tordove som kommer in på din plats. Yes. Välkommen in i bild så får du vänta till kulisserna här. Mm. Ja. Tordove, du är, vad kallar vi dig nu då? Du är projektledare kallas jag några månader. Ja, det är fint. Ja, det är jättefint. Och det är för tre olika saker egentligen. Ja. Dels de här tre fokusområdena som ska börja synas på allvar från kyrkan i början på nästa år. Ja. Om bibel och bön och uppdraget och trovärdighet. Ja, jag har stor förväntan på. Ja, det är mycket intresse faktiskt. För det. Strategiska inriktningar är det andra som ska påverka prioriteringar och verksamhetsplan och kanske också organisation i kyrkan. Mm. Och sen är det regionutredningen. Just det. Det är ju tre frågor som också är högaktuella nu inför helgens kyrkostyrelsesammanträde. Där kyrkostyrelsen möts här i de här lokalerna i Alvik faktiskt. Mm. Där det talas då naturligtvis om de här områdena som du talar om. Men också om kyrkoledarfrågan och det ska arbetas med organisation och så vidare utifrån de lite mer långsiktiga strategiska inriktningarna. Då. Jag har fått en del frågor nu, för nu var det i sändan senast en artikel om regioner och kyrkan, den nya kyrkan får 10 regioner, stod det på framsidan tror jag till och med. Och samtidigt så är du ute och har de här regionala samlingarna som ju vi också säger är väldigt viktiga. Ja, de är ju egentligen framförallt till för att vi ska få lyssna in och få in information om hur man resonerar, hur man tänker, hur man känner de olika frågorna. Så jag har fått en del reaktioner och man har upplevt att ja, men nu fanns det ju redan ett färdigt förslag och vi inte ens
är vi inte ens i mål med de 21 där då. Du kan väl förklara lite för oss hur det här hänger ihop så att säga. Ja, det ska jag göra. Ja, men det är ju så att vi arbetar under ett stort tidspress med ganska många olika saker. Och när vi skulle planera de här regionala mötesplatserna, de 21 runt omkring i landet, då gick det inte att få in alla de som vi hade hoppats i september och oktober. Delvis för att vi var sena och andra hade planerat och så. Utan de fick dra in fram emot slutet av november. Samtidigt har vi en kyrkostyrelse då som måste börja diskutera organisationsfrågor, till exempel nu i helgen. Ja. Så den har bett då att få delrapporter, både från regionutredningen och ifrån det här arbetet med strategiska inriktningar. Just det. För att kunna väga in och för att kunna ge synpunkter tillbaka. Och det är den delrapporten om regionutredningen som speglades i sändaren. Alltså, det är alltså inte färdiga förslag, utan det är en första rapport med en del testfrågor kan man väl säga, som också är till för att reagera på. Så om man nu kan komma till Vårgårda på torsdag kväll, då ska man inte känna att det spelar ingen roll vad vi säger, för att det är ju redan färdigt, det finns ju redan ett klart förslag. Absolut inte, man ska komma och man ska bidra med sina synpunkter och idéer. Och allt kommer att tas med i den slutliga bearbetningen. Vi har ju väckt in väldigt mycket av synpunkterna från första hälften av mötesplatserna i de delrapporter som kommer. Men sen vänder vi tillbaka och gör en total sammanställning av allt. Och inte bara utav det, för vi kommer också lägga ut båda de här delrapporterna på den här hemsidan, just det, när kyrkostyrelsen har sett dem. Och det betyder en ny möjlighet både att fördjupa lite grann kunskapen om det som står i sändaren, och också att vara med och den vägen ge synpunkter. Och när kommer de rapporterna ut? Och då blir de kommer i nästa vecka. Ja, efter helgen nu. Ja. Det fanns en fråga tror jag. Ja. Har läst att rörelser alltid börjar i ett missnöje eller frustration över nuläget. Var finns vår stora frustration eller missnöje idag? Eller bygger vi mest om huset? Bra fråga. Oj, det var en spännande bra fråga tycker jag. Ja. Kan inte du börja svara så ska jag svara sen vad jag tänker. Ja, nej, men det är en väldigt intressant fråga. Alltså ett missnöje som vi har levt med, det har ju våra församlingar uttryckt väldigt tydligt. Särskilt de senaste 40 åren. Ja, just det. att våra samfund inte har kunnat samspela närmare med varandra när man har haft behov av att göra det i så många lokala situationer där vi har börjat att växa ihop underifrån. Det är ju en mäktig kraft i den här förändringen, och en liknande kraft har ju kommit faktiskt också från Ekumenia, som gick före i det här sammanhanget och som är jättekul att ha fått in i det här ekumeniska centret nu tillsammans med våra lilla projektorganisation just nu. Nu växer jag. Så det finns, och jag håller med om, det finns ett, så att säga, ett missnöje med så, på det sättet hur det ser ut, så att säga, hur vi organiserar oss ihop. Och det kan man ju se på ett sätt och har lett till att vi byggt om huset. Men det är ju också så att vi är ju överhuvudtaget, så känner vi ju att vi är verkligen utmanade. Dels utav Guds egen kallelse, Jesu bön om vår kyrkas enhet. Men också utav omvärlden, hur det ser ut. Alltså hur vi har ett behov av att skärpa våra verktyg tillsammans. Så att församlingar får än skarpare verktyg för att fullgöra sin uppgift. Så att det är nog många, många delar i detta, men vi gör det ju inte främst och kanske inte alls för att så att säga spara pengar eller effektivisera på det sättet, utan vi vill ju satsa. Man kan inte bromsa sig ur en uppförsbacke, och det ska vi väl försöka jobba. Nej, men i grunden ligger naturligtvis också en längtan efter förnyelse. Ja. Och där är detta att våga ge sig in i en förändringsprocess av det här slaget där man måste tvingas att faktiskt vända på alla stenar, pröva allting och behålla det som är bra och utveckla det som är bra. Det är också ett väldigt viktigt instrument för den förnyelsen. Ja, det är bra. Man vet aldrig vart de sådana här sändningar tar vägen. Nu hamnar vi i det. Och som sagt, fortsätt gärna och kom med ytterligare frågor och inspel om du har. Jag vill passa på nu också att
att påminna om att det finns ett församlingsbrev som går ut från gemensam framtid till alla församlingar. Och det har ju sett lite olika ut i olika samfund hur sådana utskick har sett ut. En del skickat via webb, en del via e-post. Alltså en del har gjort på andra sätt, alltså man skickar brev. Och det har gått till flera brev till olika församlingar. Ibland går det bara ett brev. Så att hur den har sett ut så är det väldigt viktigt att ni som finns i församlingen tar tag i det där brevet och läser vad som står där. För där finns till exempel inbjudan till två stycken ordförandedagar i januari. Är du med då, Tove? Jag vet inte riktigt än. Jag har inte fått någon inbjudan. Nej. Jag har inte kommit med. Då skulle jag inte ordförande. Nej, då skulle jag få ett sånt brev ändå utan mig. För det är fantastiska möjligheter att ställa frågor. Och så tänker vi oss ju då att på något sätt diskutera ledarskap också. Förmodligen kan jag tänka möta de människor, de tre då, som man nu tänker sig. Man talar om så ska vi ingå ett gemensamt kyrkoledarskap. Det finns också i det här församlingsbrevet en adventsbön som en av fokusgrupperna om Bibel och bön har arbetat fram och tänker sig att vi skulle kunna gemensamt använda i våra sammanhang på första advent. En väldigt fin bön som naturligtvis också finns eller kommer finnas. Jag har inte kollat hur det är på vår hemsida också för nedladdning där. Ja, det finns mycket vi skulle kunna tala om. Tiden går fort och vår tid tror jag är ute. Det har inte varit några fler frågor, det är inte som vi har nu. Vi har en fråga till som vi kan ta upp när vi ändå är ett sånt program. Ja, då så. Frågan är, vi har fått i uppdrag att nominera kyrkoledare och ur den gruppen väljer kyrkostyrelsen att rekrytera även biträdande. Är inte det att ändra reglerna eftersom? Det kan man möjligen tycka, ja. Det är ju, nu är det så olyckligt att ingen av oss som finns här just nu ingår i vare sig styrelsen eller i, ännu mindre kan man säga, i den rekryteringsgruppen. Så att det är en fråga som vi då får ta med oss och som vi naturligtvis skickar med svar i kommande webbsändningar på en passning som går till Susanna som leder nästa veckas program, tror jag, om jag minns rätt. Och men också till Ann-Sofie och de övriga i rekryteringsgruppen. Men bra att det kommer in frågor och vi ska försöka ta med dem så gott det går. Men det är alldeles riktigt så som beskrivs. Tror du det? Ja, man skulle väl också kunna kommentera den frågan utan att tala för kyrkostyrelsen. Det har ju funnits en öppenhet hela tiden om att man vill ha ett tydligt samtal om hur ledarskapet ska se ut. Och det samtalet pågår ju och det är ju naturligt då att det får påverka också hur konstellationen görs i det här sammanhanget. Men jag förstår frågan och dilemmat i det där, och om kyrkostyrelsen själv får svara på det. Ska få chans att göra det, absolut. Ja, jag tror att vi nöjer oss där och vi gör så som vi alltid gör, att vi avslutar med att kort be tillsammans. Vi ber till dig Gud som finns närvarande hos oss var och en precis var vi finns just nu. Jag vet att du är större än allt och du håller allt i din hand. Ibland så är det svårt att känna att det verkligen är så. Vi ber här att du ska vara tydlig med din närvaro och att du ska ge oss ro och trygghet i de olika sammanhang som vi finns i. Och vi tackar dig för att du välsignar och bär den här processen som vi finns i gemensamt. Vi ber ditt eget heliga namn. Amen. Så önskar vi dig som har tittat Guds rika välsignelse och så är du välkommen att fortsätta mejla, men du ser oss också här igen i våra webb-tv nästa tisdag 14:00. Välkommen då.